Du, när man pratar om Kollon, då kan man inte låta bli att tänka på Cornelis Vreeswijk och hans Kollovisa. Ja, just det. Ja. Du som kan sjunga. Den är ju häftig. Kan du få höra? Jag kommer inte ihåg. Hejsan morsan, hejsan stabben. Hejsan stabben, var det så? Ja. Vi har här är brev från älsklingsgraden. Sen då, du får sufflera. Jag kan inte sjunga, det är du som kan sjunga. Nej, men texten kan du väl? Ja, alltså, här kommer ett brev från älsklingsgraden. Vi bor 28 grabbar igen. Gangstergrabbar igen. Vi bor 28 gangstergrabbar i en, vadå? För det vore en god gärning. Jag har spelat bort varenda dubb på tärning. Bra, vi kan ju redan. Härligt. Det gäller bara att lära resten av... Det är ganska många. Ja, det är många.